Du inspirerar lite längs vägen. Ja, jag tänker det. Bra. Freestylar. Ja, härligt. Jag tänker börja här i alla fall. Ja. Det här ska jag ha oavsett. Välkomna till Måltidskampen. Vi står här idag med Johan Häggström och Ebba Andersson. Och de är vana att fightas lite i skidspåren. Men idag ska de få fightas med sina kastruller istället. Och ni ska få laga en rätt och ni vet inte riktigt vad ni ska laga. Så här är basförrådet och sen så ska ni få en liten mystery bag. Som vi har här. Yes. Och ur den här så får ni välja två produkter. Och det blir lite huggsexa här för det finns bara en av varje. Och ni ska laga en snabb vegorätt idag. Och vi som ska bedöma tävlingen som kommer provsmaka är kock Tove och Caroline dietist. Ja, men då kör vi. Ja, varsågoda. Jag ser på en gång här. Du var snabb där. Vad är det här då? Jag kör på den här. Det här blir alla grejer. Ja, men det här. Jättehus. Du kände som att du var snabb där, Ebba. Du hade en plan redan lite. Gnocchi halloumi, det är favoriter. Ja. Mm. Vad tänker du nu då, Ebba? Jag tänker att jag ska göra då en rätt med den här gnocchin. Ja. Jag får se vad jag ska göra och vilket håll jag ska gå. Du inspirerar lite längs vägen. Ja, jag tänker det. Bra. Freestylar. Ja, härligt. Jag tänker jag börjar här i alla fall, för det här ska jag ha oavsett. Och Johan, har du någon plan? Ja, lite. Mm. Jag tänker att jag kommer köra med pastan där då. Ja. Och så kommer jag köra zucchini och champinjoner. Mm. Lite lök. Temat idag är ju vegetariskt. Brukar ni laga vegetarisk mat? Mm. Ja. Jag har faktiskt två rätter som jag har lagat som jag faktiskt har fått tips av Johan om. Jaså? Ja. Mm. Och vad är det för rätter? Det var en vegetarisk lasagne. Ja, spenat, mozzarella, lasagne faktiskt. Och så sen var det, men det var ju någon med veggofärs. Nu börjar det lukta riktigt gott. Berätta Ebba, vad gör du? Jag tänkte göra en variant på tomatsås. Mm. Och så sen gnocchi till det. Och så sen ska det vara stekt halloumi. Ja. Och du har kapris i din tomatsås också. Ja. Ja. Man får lite sälta. Härligt. Pesto, är det något som du använder mycket hemma? Ja, men ibland. Det är ändå något jag alltid har i kylskåpet. Ja. Ebba, brukar du göra egna tomatsåser? Ja, men det händer. Ja. På färska tomater då, som du hackar ner? Ja, och den här gången ska jag faktiskt ha en liten skvätt grädde i. Ja. För att få en liten annan karaktär på den såsen, tänkte jag. Johan, du håller på att lägga upp. Ja. Vi sa att vi ville att det skulle vara en vegorätt som skulle vara lite snabbare. Ja. Och det känns det som att det har ni ju båda lyckats med. Mm. Ja, verkligen. Nu börjar det dra ihop sig, Caroline. Nu är det inte långt kvar. Några få sekunder bara känns det som. Mm. Ja, om allt är på tallrikarna. Mm. Vi får se hur det går. Där har vi första ringningen. Härligt. Härligt. Ja, men det här gick ju jättebra. Från att vi stod här med egentligen en oklar kasse till färdiga vegorätter på typ en kvart. Bra jobbat båda två. Vi börjar med Johans då. Vi börjar med Johan så får du berätta vad det är vi äter under tiden. Det är då fettuccini heter det, den här, tillsammans med zucchini och champinjoner som är kört ihop med pesto och lite grädde. Och så fetaost ovanpå. Härliga smaker. Jättegott, Johan. Mm. Alltså citronskalet var ju liksom pricken över iet i din rätt. Och så lagom hetta också från chilin. Mm. Ja, jättesnyggt jobbat. Bra jobbat. Mm. Är du nervös nu? Ja, lite. Mm. Johan gick ut bort här. Berätta, Ebba. Det är gnocchi som är tillsammans med en gräddbaserad tomatsås faktiskt. Och så sen stekt halloumi till det. Och du hade kapris i din tomatsås. Ja, det är en bra sälta. Aha. Jättegott, Ebba. Tack. Kul med bönorna i också, tycker jag. Ja, men jag tänker att det är som en bra proteinkälla. Ja.
det i kombination då med halloumin. Ja, super. När man väl utesluter då kött eller fisk eller kyckling. Mm. Jättebra balans på syran på tomatsåsen. Mm. Ja, jag med. Mm. Lunch och middag. Yeah. Nej, alltså jag är ledsen, men jag tyckte båda var verkligen lika goda. Mm. Det är två helt olika rätter. Ja. Men jag kan inte säga att den ena är godare än den Nej. Andra. Men då hade vi en som ringde i klockan sekunden före. Ja, två sekunder. Ja. Så då får det bli det som avgör. Ja. Förlora på det förra gången. Tog det jag kompenserar för det nu. Så, grattis. Grattis. Bra jobbat båda två. Tack. Verkligen. Mm. Bra jobbat, Johan. Tack för att ni har tittat. Tack. Tack.